Hej bloggen! Nu är vi i Göteborg och ska äta. Här sitter Hanna. Hej bloggen! Hur är ditt mood? Är du på... Vad tycker du om mitt mood? Jag tycker att du är duktig. Mm. Men det är bra. Jag är glad. Jag är lycklig. Det är strålande sol. Det går mat med bacon i. Ja. Så jag är ändå förväntansfull på vad livet har att ge. Det är bra. Vi är på restaurangen och så beställde jag. Jag ville beställa päronloka och dricka. Så fanns inte det. Och så sa jag, men överraskade mig att hitta på något annat. Och nu när de kom tillbaka här, så hade de skulle de gå iväg och bara, titta, nu kommer det. Tack, titta. Jag fick en pärondricka. Det gick de iväg och köpte åt mig. Det tycker jag är gulligt. Eller hur? Ja. Ja, det var roligt. Okej, men vi ses. Hej då.